Idag den 9 oktober så är det John Lennons födelsedag. Om han hade levt så hade han fyllt 78 år. Den här videon är tillägnad John Lennon. Jag vill säga grattis på din 78-årsdag. Vi är många som tänker på dig och du hade behövts idag. Du är saknad. Jag kommer göra en till video om John Lennon för att det finns en del saker att prata om själva mordet. Fast den videon kommer längre fram. Men idag så vill jag bara säga grattis på din 78-årsdag. Jag hoppas att du har det bra och vila i frid. Ta hand om dig.